Subway. Woo! Många frågor. Frågorna Selvis. Det är bara rulla på en efter en. Subway, alltså grejen är, det ska vara snabbmat. Men hur snabbt går det egentligen? Man måste svara på 14 frågor. Jag räknade till 14 frågor jag var tvungen att svara på när jag var på Subway. Man ska välja bröd, man ska välja ost. En sup of the day på sesambröd, halv med pepperjackost, varm med alla grönsaker, utom saltgurka, jalapenos och paprika. Med chipotle southwestdressing, salt och peppar. Ingen meny, ett glas vatten, äta här, betala med kort, behövs inget kvitto, 2 extra servetter. Och ja, det var bra så, tack. Tror du verkligen kommer ihåg allt det här? Försök komma ihåg det. Nej, jag kan inte. Jag vill inte svara på... Jag kan inte komma ihåg allt det här. Det var en halv. Ja, en sub of the day på sesambröd. Halv med pepperjackost. Varm med alla grönsaker, utom saltgurka, jalapenos och paprika. Med chipotle southwest dressing, salt och peppar. Ingen meny, ett glas vatten. Äta här, 2 extra servetter. Betala med kort, behövs inget kvitto. Och ja, det var bra så, tack. Jag tyckte det var liksom så här skitmycket, till och med när man stannade till på Statoil-mackor. Och det var så här... Jag vill ha bostongurka, räksallad, gurkmajonnäs, vill ha ketchup, sötstark, senap, vill ha grovt bröd, vill ha ljust bröd. Men liksom Subway har lite tagit den och utvecklat den på ett sätt. Hur är den, varm eller kall? Varm. Alla grönsaker utom saltgurka, jalapenos och paprika. Med chipotle southwest dressing, salt och peppar. Ingen meny, ett glas vatten, äta här, 2 extra servetter, betala med kort, behöver sin kvitto. Saltgurka. Var det dagens du ville ha? En halv sub av det på sesambröd. Halv med pepperjackost. Varm mallet. Ja, men du behöver inte upprepa det. Jag har redan gjort mackan. Halv mackan. Okay. Du behöver inte upprepa det. De har tagit valfriheten. De har fått att känna som en börda. Så här får du dina extra servetter som du har tjatat om hela tiden. Stoppa valfriheten. Shit, vad nice! Pizza slice!